Välkomna till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån Svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 36, där jag läser den tredje och sista delen om Romariket. Det romerska Romerska kejsardummet. Romerska kejsardummet. Romerska kejsardömet avlöste den romerska republiken vid en tidpunkt som med olika synsätt anges till år 44, 31 eller 27 före Kristus. Skillnaden mellan de två låg framförallt i styrelseskicket. Även republiken kontrollerade lydstater och båda hade staden Rom som sitt centrum. Under sin erövring av Europa var romarriket oftast känt under förkortningen SPQR, Senatus Populusque Romanus. Det betyder senaten och det romerska folket, trots att senatens roll blivit betydligt mindre under kejsardömet. Under sin höjdpunkt, vilket nåddes under kejsardömet, omfattade det romerska riket cirka en fjärdedel av jordens dåvarande befolkning vilket gör romerska riket till en av de relativt sett mest folkrika staterna som någonsin existerat. Om man även tänker på kejsedummets kvarvarande påverkan på allt ifrån lagar till arkitektur, betraktas det romerska kejsardömet ofta som en av de mest framgångsrika och betydelsefulla staterna i världshistorien. Historiker har ibland gjort skillnad mellan principatet, perioden från augustus till och med den romerska krisen under 200-talet, och dominatet, perioden från Diocletianus till slutet på det västromerska riket. Enligt denna distinktion ska under principatet, latin princeps, eller den första, eh, diktaturens verklighet ha hållits dold bakom en republikliknande kuliss. Medan dominatet, för dominus, mästare, öppet exponerade sin makt med gyllene kronor och överlastade kejserliga ritualer. Idag anses denna åtskillnad vara överdriven. Kejselig majestät var knappast okänt i kejsartidens inledning. Det romerska riket kontrollerade alla de hellenistiska länderna kring Medelhavet och nästan hela det keltiska Västeuropa. När imperiet delades upp i två administrativa delar, Västrom och Östrom, återspeglade det skillnaden mellan dessa kulturella områden. När ett flertal så kallade barbariska riken, skapade ur Västroms aska av åtskilliga germanska stammar och odovakar, avsatte den sista västromerska kejsaren att regera över Italien, hade den västra halvan av kejsardömet redan börjat förändras i sin egen riktning. Kyrkan hade övertagit stora delar av administrationen och den välgörenhet som tidigare hade ombesörjts av den sekulära regimen. Den östra halvan, med sitt centrum i Konstantin den stores huvudstad Konstantinopel, förblev den romerska statens hjärta ända fram till 1453 då det som återstod av det Östromerska riket inkorporerades i det Osmanska riket. Under lång tid har romerska titlar använts av åtskilliga härskare som gjort anspråk på att härska över ett imperium, trots att dessa härskare och riken saknar kopplingar till det egentliga romerska riket. Nämnvärda exempel inkluderar frankerna, tyskromerska riket, det första och andra bulgariska imperiet, ryska eller Kievdynastier och tyska riket. Historik Romarriket var från början bara en stadsstat, men utvecklades till ett av världshistoriens mäktigaste riken. Även efter att riket blivit kejsardöme skulle det bestå i nästan 50 1 år som rike och mycket skulle förändras i imperiet under tiden fram till Västroms fall 476 Kristus och ännu mer fram till Östroms fall 1453 e.Kr. Det romerska riket brukar sägas ha uppstått med det styrelseskick som följde slaget vid actium 31 f.Kr. Den romerska republikens institutioner i Rom hade dock förstörts under det föregående seklet och Rom hade i praktiken styrts av en despot sedan Sulla. Principatet Principatet varade 27 f.Kr. till 284 e.Kr. Augustus. Under augustus etablerades handelsförbindelser ända bort till Indien och Kina. Hans regeringstid innebar flera varaktiga bedrifter som skulle komma att få bestående inverkan på imperiet. Kejsartiteln Det ärftliga ämbetet skapades Lönenivån i armén slogs fast. Den militära tjänstgöringstiden innebar för det romerska rikets militär det sista steget bort från en medborgararmé. Upprättandet av Pretoriangardet, som skulle komma att tillsätta och avsätta kejsare under flera sekler. Expansionen drevs till imperiets naturliga gränser och dessa gränser kom att bli bestående med mycket små variationer under de följande 400 åren. En offentlig sektor som stod fri från maktstrukturen som omgav den romerska senaten skapades, vilket ledde till att senatens makt minskade med tiden. Lagarna Lex Julia 18 f och Lex Papia Popea, 9 e.Kr som belönade barnafödande och bestraffade celibat. Spridandet av kulten kring den gudförklarade Julius Caesar över hela imperiet och understödjandet av Augustus halvgudstatus i den östra hellenistiska världen, redan under hans livstid. Denna tradition fanns kvar då Konstantin den store dog och han utsågs till både romersk gud och den trettonde aposteln. Den augustinska perioden innebar en blomstring för poesi, historia, skulptur och arkitektur. Tyvärr vet vi betydligt mindre om den augustinska perioden än om den sena republiken. Titus Livius skrev visserligen sitt historieverk under den augustinska perioden, och det täcker förvisso hela den romerska historien, ända tillbaka till 9 före Kristus. Men bara kortfattade andrahandskällor finns kvar av den del av hans verk som berör den sena republiken och den Augustinska perioden. Våra viktigaste primärkällor utgörs av ”Res Gestae Divi Augusti”, ”Augustus Hårt Vinklade Självbiografi”, ”Historie Romane” av Velius Patriculus, ett osammanhängande verk som fungerar som en tillförlitlig krönika, och Controversiae och Susarie” av Seneca den äldre. Även om det finns få skrivna källor från denna period, finns det desto fler diktverk, förordningar och konstruktioner som ger värdefulla insikter i den tidens vardag. Genom olika arkeologiska studier har man kunnat få en ganska tydlig bild av de ekonomiska, sociala och militära förhållandena under perioden. Viktiga andrahandskällor som täcker perioden är Tacitus, Diocassius, Plutarchos, och Suetonius. Josefus Lodica arkeologia är en viktig källa för information om Judeen, som blev en provins under Augustus. Julisk-klodiska dynastin. Julisk-klodiska dynastin är benämningen på den dynasti som utgjordes av de fem första romerska kejsarna som tillhörde den julianska etten, samma ett som Julius Caesar. Augustus. Tiberius, Caligula, Claudius och Nero. Kejsar Augustus adopterades av Julius Caesar, men härstammade från Etten. Kejsartiden inleddes efter att Octavianus, den blivande Augustus, besegrat Marcus Antonius och Cleopatra i den sista av en lång rad inbördeskrig i senrepubliken Rom. Octavianus var adoptivson. Till skillnad från sin adoptivfar var han noga med att inte rätta upp aristokratin i senaten. Han var fast besluten att en gång för alla göra slut på inbördeskrigen och skapa en stabil statsmakt. Och han var övertygad om att det krävdes envälde för att nå dit. Octavianus var dock väl medveten om att Caesar blivit mördad just för att han utropat sig till diktator på livstid och hade ambitioner på att bli kung. Därför gick han mycket försiktigare fram än adoptivfadern och knöt mer och mer makt till sig bakom en fasad av att republiken levde kvar. Från och med år 27 f.Kr. var hans officiella titel Princeps. Den främsta medlemmen i senaten. I realiteten var han dock en envåldshärskare och blev från och med nu även benämnd Augustus den upphöjde. Kejsartiden hade inletts. För att skapa en stabil stat genomförde Augustus ett stort antal reformer för att bringa ordning i den tidigare kaotiska förvaltningen. Augustus lyckades i sina ambitioner och de kommande 200 åren var romarriket nästan förskonat från inbördeskrig. Augustus genomförde också en stor ombyggnad av Rom, vars befolkning nu var omkring en miljon till antalet. Utrikespolitiskt vidgades riket ytterligare med bland annat erövringar av vad som nu är södra Tyskland, Alpområdet och de få landområden runt medelhavet som dessförinnan inte kontrollerades av Rom. Under kort tid ockuperade man också hela området mellan Ren och Elbe, men tvingades dra sig tillbaka efter att armén drabbats av ett förkrossande nederlag mot germanska stammar år 9 efter Kristus. Gränsen mellan Romariket och Germanien kom sedan att gå ut med ren donau för att säkra successionen adopterade Augustus Tiberius, som efterträdde honom. Tiberius blev kejsare år 14 och han skulle inneha kejsartiteln fram till sin död år 37. Tiberius saknade Augustus karisma, men var en mycket skicklig administratör och skicklig militärledare. Inrikespolitiskt brottades han med stora familjeproblem när det gällde tronföljden. Den tänkte tronarvingen, brorsonen Germanicus, avled år 19. Tiberius egen son, Drusus den yngre, blev nu tronarvinge, men avled år 23, troligen mördad. Germanicus Enka, Agrippina den äldre blev landsförvisad efter en konflikt med Tiberius. Till slut blev det Germanicus son, Caligula, som efterträdde Tiberius. Roms andra kejsare genomförde inga större erövringar, utan satsade i första hand på att säkra rikets gränser mot Germanien. Caligula som var kejsare åren 37-41 hette egentligen Gaius Julius Caesar Germanicus. Efter att först ha varit omtyckt bland såväl senatorer som hos krigsmakten urartade hans styre och han skall ha gjort sig skyldig till otroliga grymheter. Han spenderade också gigantiska summor på lyxliv och diverse olika spektakel i rikets huvudstad. Hans livsstil som i mångt och mycket liknade de österländska monarkerna, retade många senatsmedlemmar som fortfarande hade en illusion av att republiken levde kvar. Efter flera misslyckade mordförsök mördades Caligula till slut av officerare i Preutoriangardet, kejsarens egen livvakt. Claudius blev romarrikets fjärde kejsare. Claudius fullständiga namn var Tiberius Claudius Nero Germanicus, och han var dotterson till Marcus Antonius. Claudius var som ung sjuklig och hade problem med att han stammade när han pratade. Trots att han aldrig var tänkt som kejsare upphöjde Pretoriangardet honom till kejsare efter att Caligula mördats. Claudius visade sig i emellertid vara en handlingskraftig regent. Han omdanade och effektiviserade förvaltningen och även utrikespolitiskt var han framgångsrik. Under Claudius regentid införlivades flera nya provinser i riket. År 43 genomfördes också en invasion av Brittiska öarna och några år senare sträckte sig romarriket ända upp till nuvarande Skottland. Claudius var sedan år 49 gift med Agrippina den yngre. Vissa källor hävdar att hon år 54 lät giftmörda sin make för att säkra tronföljden åt sin son Nero. Det är dock möjligt att Claudius dog en naturlig död. Nero blev den sista kejsaren inom den julisk-claudiska dynastin. Nero adopterades av Claudius och förlovade sig med adoptivfaderns dotter Octavia. Som Claudius hade fått i ett tidigare äktenskap. Neros mor, Agrippina den yngre, lyckades övertala Claudius att utse Nero till sin efterträdare istället för sin egen son Britannicus. Trots detta lät Nero mörda sin mor år 59. Britannicus hade mördats redan år 55. Neros regeringstid präglades av motsättningar med senaten. Och vid flera tillfällen utfördes utrensningar av verkliga eller inbillade fiender inom senatsaristokratin. År 64 genomförde han de första organiserade förföljelserna av kristna. En stor brand i Rom blev formell orsak till förföljelserna, som kostade många kristna livet. Nero byggde efter branden ett palats på Esquillien. Palatset var gigantiskt. 50,6 hektar stort, med bland annat en 37 meter hög staty på Nero själv. Konflikterna med senaten fortsatte och blev akut år 68. Efter att senaten förklarat kejsaren vara fienden till det romerska folket, valde han att begå självmord. Fyrkejsaråret 68 till 69. Efter Neros död och revolten mot honom följde en orolig period åren 68 till 69, som kan liknas vid inbördeskrig innan den Flaviska dynastin inleddes. Galba blev Neros efterträdare år 68, men redan år 69 dödades han av sina egna vakter på order av Otto, som i revolten mot Nero var lojal. Senaten godkände Otto som kejsare då han i motsats till Galba inte var lika allierad med militären. Vitellius som var legat i Germania, tågade dock mot Rom och dödade Otto år 69. Men även han kunde inte nå stabilitet i riket trots senatens stöd. Vespasianus ledde under denna tid belägringen av Jerusalem, men han gav istället sin son Titus detta uppdrag och han lyckades vinna ett slag mot Vitellius och tog makten. Flaviska dynastin Vespasianus tog makten år 69. Han var den första i Flaviska dynastin, som även innefattade hans söner Titus och Domitanius. Hans styre byggde på administration och disciplin och han lyckades stabilisera riket. Han slog ner en revolt i Gallien, i det som idag heter Frankrike, och hans son Titus erövrade Jerusalem och förstörde staden, varpå en legat fick ta över styret i området. Vespasianus förstärkte gränserna genom att göra dessa områden beroende av Rom. Han förde en stram finanspolitik och genom skatt kunde han få en stabil ekonomi. Han uppförde det berömda Colosseum. År 79 dog Vespasianus och lämnade över makten till sin son Titus. Trots sin korta tid som kejsare blev han en av de mest populära. Under hans tid som regent inträffade många katastrofer. Bland annat förstördes Pompeji och Herculaneum genom utbrottet från vulkanen Vesuvius i Neapelbukten. Några månader senare förstördes viktiga byggnader i Rom, bland annat Kapitolium, Pantheon och Agrippas bad av en brand. Titus uppförde nya byggnader, bland annat amfiteatrar. År 81 dog Titus och eftersom han inte hade någon son fick hans bror Domitanius tronen. Domitanius försökte öka moralen i landet genom att bekämpa korruption och prostitution. De gamla gudatemplen återuppfördes och andra religioner förtrycktes. Han insisterade på att bli hälsad ”Dominus et Deus”, Herre och Gud. År 93 lät han avrätta kristna. Det har sagts att hans syskonbarn Flavius Clemens var bland dem. År 96 mördades han. Fem goda kejsare. De kejsare som härskade 96–180 har blivit kända som ”de fem goda kejsarna”. Dessa var inte närmare släkt med varandra, utan hade alla adopterats av sin föregångare och kallas därför även adoptivkejsarna. Nerva tog över efter Domitianus år 96. Han blev vald av senaten. Militären var missnöjd eftersom den gillade den makt de fått under den Flaviska dynastin. Nervas tid som kejsare blev kort. Han valde själv Trajanus som sin efterträdare. Trajanus fick år 98 makten av Nerva. Trajanus erövrade Daken som är nutida Rumänien, norr om floden Donau och utvidgade gränsen österut där han erövrade Armenien, Assyrien och Mesopotamien. En revolt i Afrika år 115 gjorde att han tvingades tillbaka till Rom från kriget i öster. Han dog på väg till Rom i Kilikien år 117. Hadrianus kom till makten år 117 och behöll den fram till sin död år 138. Under hans tid förändrades Roms utrikespolitik. Han övergav utvidgningstankarna och började tänka mera på försvar och fred. Han eftersträvade naturliga gränser i riket, som till exempel floder och berg. I mellersta Britannia, England och Skottland idag, där det inte fanns naturlig gräns byggde han en mur som utgjorde rikets gräns mot norr. Han lämnade också områden mer eller mindre frivilligt för att uppnå de naturliga gränser som var lätta att försvara och därmed inte behövde lika mycket trupper. Av denna anledning lämnade han bland annat Norra Dakien år 118. Antoninus Pius fick makten år 138 av Hadrianus, som han var rådgivare åt. Antoninus Pius starka sidor var juridik och administration. Han undvek krig som han ansåg var dyrt. Istället satsade han på att förbättra städer som Rom, Ostia, Lanuvium, Tarkinia, Loreum, Antinum Terrasina, Capua och Poteoli. Efter en tids sjukdom dog han den 7 mars år 161 i staden Loreum. Marcus Aurelius tog makten år 161. Riket var i stor oro under hans tid. Bland annat bröt pesten ut i östra delen av riket. Han tvingades också ut i krig. Marcus Aurelius dog i Vindobona, nuvarande Wien År 180 under fälttåget mot Markomannerna, dock ej i strid. Commodus. Commodus fick makten år 180 efter sin far Marcus Aurelius. Han var en grym tyrann, som inte var speciellt intresserad av att regera riket. Han anordnade gladiatorspel och ordnade festivaler och fester, medan rikets ekonomi föröddes. Trots hans försök att göra sig populär med gladiatorspel kom folk att hata honom för hans hårda lagar. Han kom senare att mördas år 192. Då hade redan ett flertal mordförsök gjorts mot honom. Severiska dynastin Kejsare av den Severiska etten. Septimius Severus År 193-211 Caracalla År 211 till 217. Geta. År 211 till 212. Macrinus. År 217 till 218. Heliogabalus År 218 till 222. Alexander Severus. År 222 till 235. DOMINATET TETRARKIN Tetrarki var den romerska regeringsform med fyra kejsare som Diocletianus införde år 293 och som satte punkt för den romerska krisen under 200-talet. Tetrarkin varade fram till år 312 eller 313, men upplöstes inte formellt förrän år 324, då Konstantin gjorde sig till ensam romersk kejsare. Kustens ökade betydelse Konstantin den Stora. Konstantin anses vara den kanske viktigaste gestalten i det senantika romariket. År 306 utropades Konstantin till kejsare av fadens trupper. Riket var dock delat mellan flera kejsare. De följande åren utbröt en maktkamp mellan kejsarna Galerius, Severus II och Maximinus, Daja, Maximianus och Licinius. Konstantin besegrade Maxentius vid Pons Milvius utanför Rom år 312. Följande år möttes Konstantin och Licinius i Milano och delade upp riket mellan sig. Läget var dock spänt mellan dem och 324 besegrade Konstantin Licinius i en serie slag och blev kejsare över hela det romerska riket. Under åren 324-330 lät Konstantin uppföra Konstantinopel vid Bosporen och flyttade år 330 hela rikets administration dit. Detta var inte ett ogenomtänkt beslut. Den nya huvudstaden var betydligt bättre konstruerad ur ett defensivt perspektiv med stora och mäktiga stadsmurar och försvarsverk. Konstantinopel var även placerad strategiskt vid Bosporen och de handelsvägar som gick igenom den, samt var närmare frontlinjerna mot romarrikets då sanna rival, det sassanidiska riket. Att placera huvudstaden närmare frontlinjerna innebar att viktiga meddelanden snabbare kunde nå kejsaren och kejsardömets ledning. Bytet av huvudstad var ett steg på vägen till en permanent delning av riket i två administrativa delar, men i princip självstående stater, Västrom och Östrom. Den slutliga delningen skedde år 395. Julianus och Jovianus. Julianus Apostata, år 361 till 363. Jovianus, år 363 364. Valentinianus, Valentinianus I, år 364 375. Slaget vid Adrianopel. I slaget vid Adrianopel den 9 augusti 378 besegrades romerska legioner av västgoternas rytteri medan den romerska legionen var slut som offensivt instrument. En händelse som för mycket lång tid etablerade rytteriet som det viktigaste truppslaget. Theodosius. Theodosius den första föddes i Spanien och var en av de viktigaste gestalterna i det senantika romarriket. Efter att kejsarvalen stupat i strid med västgoter vid Adrianopel år 378 utnämnde dennes efterträdare Gratianus Theodosius till medkejsare år 379, med särskilt ansvar för att reda upp situationen med östrogoterna. Dessa besegrades men blev återigen feoderati, eller bundsförvanter, och fick bosätta sig på Balkan. Dessa skulle dock bryta upp igen på 390-talet och inleda en flera decennier lång plundringsvåg på Balkan innan det slog sig ner i Italien. Theodosius och hans efterträdare var oförmögna att stoppa Ostrogoternas framfart. Gratius mördades år 383, varpå inbördeskrig bröt ut. Theodosius den förste avgick så småningom med segern och regerade ensam riket fram tills han avled i Mediolanum år 395. Dessförinnan hade han år 394 besegrat härmästaren Arbogastes i ett nytt inbördeskrig. År 380 införde Theodosius kristendomen som statsreligion i hela riket och avskaffade i början av 390-talet den religionsfrihet som rått sedan Konstantin den stores tid. De gamla religionerna levde dock kvar, trots att kristendomen var den enda tillåtna religionen. Efter Theodorius död delades riket onyo mellan hans söner, Honorius och Arkadius. En händelse som brukar utses till den definitiva delningen av romarriket i två i princip självständiga riken, Östrom och Västrom. Theodosius blev den sista kejsare som regerade över hela romarriket. Delningen blev därefter permanent. Västrom och Östrom Vid delningen följdes den västliga och östliga delning som genomförts periodvis förut. Honorius ärvde Västrom och Arkadius ärvde Östrom. Dessa var snarare administrativa indelningar än separata och självständiga stater, även om det oftast betraktas som en stor splittring av kejsardömet och slutet på den stat som varat sedan 27 före Kristus. I verkligheten sågs den splittring som skedde 395 på ungefär samma sätt som det som skett vid alla tidigare splittringar, och bör ej ses som kejsardömets egentliga slut. Kejsardömet fortsatte som två separata men sammanlänkade administrativa indelningar, fram tills Västroms fall 476, då Östrom återstod som det enda romerska kejsardömet. Efter 476 benämns Östrom ofta i traditionell historieskrivning som det bysantiska riket, för att skilja på antikens romerska rike, och den medeltida stat som kom att växa fram ur dessa kvarvarande delar. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfett. Följ oss gärna på Twitter at lexikonpodd eller på Facebook.com lexikonpodd. På återhörande nästa vecka